Yeah. God morgon. Så idag är det torsdag och vi lämnar Phuket för att åka till Bangkok. Så vi vaknade 5 i morse för att checka ut. Och sen tog det en timme till flygplatsen. Och nu har vi gjort allt. Och nu är vi vid gaten och väntar på att få boarda. Flyget går typ om en halvtimme. Så vi sitter bara och väntar. Ja, så det är näst sista flyget innan mitt flyg kommer till Stockholm. That big. Oh, you wanna touch it? But, come on. No. Yeah, not that one. Hope you didn't record that. Yes, I did, of course. Woohoo! Who needs Yeah, chicken? I have one chicken. Put chicken on mine. No, Oh, do we get? chicken. Oh, we have 2 chicken each. Yes. Yes. Chicken for Cheese you. will also Well, I already have 2. You already have to. Yeah. This one is for Emil. Yeah. very much. I've never had Taco Bell before in my entire life. You've never had one. You never had Taco Bell? Okej, god morgon. Så igår så kom vi som sagt hit och vi gick bara runt på stan och till ett köpcentrum. Och sen när vi väl kom tillbaka så skulle vi äta någonting, äta middag. Och då var det så, ja men vi tar bara room service för det var väldigt billigt. Och sen så stod det att det skulle vara öppet till klockan 9 och klockan var just nu 7. Så vi var okej. Så då ringer jag i telefonen och bara okej, hej, kan vi beställa? De bara ja. Och sen så bara okej. Så jag bara okej, jag vill ha en sån. Han bara aha. Och jag vill ha en sån, aha. Och så fortsatte jag så. Och sen så plötsligt säger han bara nej, by the way, det går inte alls att beställa. Och jag bara, vad menar du? Så då gick det inte att beställa, då stängde de klockan 6. Men fan stänger klockan 6? Anyway, så då var vi så okej, men då får vi väl gå runt på stan och ta något närliggande. Och nej, då tar de ju varken cash eller card här. Utan man måste scanna in en QR-kod och det går liksom inte. Så då blev det till slut att vi beställde Taco Bell från en app. Och sen gick vi och la oss eftersom vi hade varit uppe sen klockan 5. Och nu är det ny dag. Och då har vi planer på att just nu försöka åka till ett tempel. Så nu satt vi oss här på en båt och ska åka runt i en timme. Här har ni båten. Så på den här båten så hade man ett stopp vid det här templet i 30 minuter. Men vad vi inte visste var att för att komma in på det här templet så behöver man en biljett. Och den här biljetten kostar då pengar. Och de tar bara cash. Men vi använder ju upp allt vår cash. Så vi kan inte komma in. Så de andra sitter bara och väntar. Jag fick ju då komma in för att jag undrade var toaletten var. Så tack för det så får jag i alla fall se templet lite närmare. Men nu, för att vakten inte ska bli arg på mig så går jag tillbaka nu. Men du i alla fall får se det.
You did not see that. No. What the actual? Så nu är jag tillbaka på taket vid poolen. Klockan är typ 2:30 kanske. Så vi gjorde massa äventyr i morse. Nu ligger jag här. Så här har vi min utsikt. Så här kan man se staden. Så blir poolen där. Ja. Men så vi gick till en park. Och väl där så såg vi att det var massa stånd. Det var typ som en festival. Och sen... Så det var vi inte beredda på. Och sen ville vi hyra en båt. Men såklart hade vi bara cash eller någon QR-kod. Och det har vi ju inte. Eller det funkar inte här. Så det var det. Så nu är vi här och chillar fram tills kvällen. Eftersom det är vår sista kväll här så ska vi göra någonting. Ut och äta och sen kanske gå på bar. Vi får se. Idag är det vår sista dag här i Bangkok och utomlands, för nu kommer vi alla dra hemåt. Jag fick precis en blick. Nu så har vi packat och jag har ju då bara 20 kilo att arbeta med och min väska har alltid legat på 23 kilo. Så nu har vi alla packat ihop och nu ska vi bara gå runt för vårt flyg, bådas flyg är liksom senare i natt. Men vi ska åka tidigt till flygplatsen för de vill se World Cup-matchen. Så här är vårt rum. Här kommer man in. Så är badrummet där. Och där har jag sovit. Och där har de sovit. Och där är han. Ja, så här är rummet. Så har vi en soffa. Så här har vi min packning som jag har försökt arbeta ihop. Ja. Och så har vi här. Så ser det ut. Så väldigt stort. Vi blev uppgraderade för att de fattade inte att vi var 3 pers. Och då behövde man bli uppgraderad för att få en extra säng. Så det var ju tacksamt att jag fick också sova. Och sen så här har vi vår lilla balkong. Utsikten är lite sådär. Men. Fint väder, värme. Okej. Man känner ju värmen. Så vad kan det vara, 30 grader? Så nu är det hej då Bangkok och hej Stockholm. Så nu är vi tillbaka på hotellet efter att ha gått runt på en marknad. Sen så gick vi till köpcentrum och nu så har vi gått tillbaka till hotellet. Okej, update. Nu är vi inne på flygplatsen och vi har checkat in och vi är inne. Så nu sitter jag vid deras gate och våra gater är liksom så här nära varandra. Så nu sitter jag här och mitt flyg går om 1 timme. Jag ska båda om typ 40 minuter. Så this is it. Det här är troligtvis det sista ni ser innan jag landar i Sverige. Så det här var liksom mitt utbyte och det tar liksom slut nu. Efter ett halvår. Vi började i mitten av juli och nu mitten av december så lämnar jag för Sverige. Jag ska inte träffa Lumi. Det ska bli så kul.
Åland också, såklart.